Dislike logotype, dislike logotype. Dislike logotype, dislike logotype. That's right. Tjena. Klicka och prenumerera, det är grymt. Jag har varit rätt kass på att göra uppdateringar. Jag har liksom behövt jobba på andra grejer också så att jag drar in lite stålar så jag har råd att leva. Gården tar ju lite tid. Men vänta. Och så producerar det här SVT-programmet. Det är ett byggprogram alltså. Med Keyyo. Hej. Sepp? Ja, vänta. Så här. Och Trillingsnickarna. Och så ska jag hinna göra någon reklamfilm hit och dit. Känns det? Ja, känns bra. Och då blir det inte så jättemycket tid kvar till... Det kommer gå framåt. Det är bara att det går lite långsammare nu. Här kommer i alla fall det som har hänt de senaste typ. Jag har fått ett växthus och jag tänkte använda rutorna i det till att bygga någonting med kanske. Och det är ganska stort. Men som tur är så har jag fått hjälp av 2 vänner som ska hjälpa till och ta ner det. Det enda är att jag vet att de är rätt... Och sen har jag tryckt tålamodellen. Alltså fy fan vad varmt det är. Han springer så här Iron Man och de här grejerna. Nej! Men du är rätt nöjd med henne. Nu har vi tagit, skulle jag säga, typ alla rutor i växthuset. Vi var ett jäkligt bra team ändå. Man kämpar och slänger ihop typ 140 glasrutor och sen så välter de i transporten på vägen hem. Så jävla många var det ju inte, eller? Som pajar. Jag vet fortfarande inte vad vi ska ha de här glasrutorna till. Ja, men så här är det då liksom. Här är själva stallet där jag ska bygga restaurangen. Om man bygger ut en del här som går typ så kanske. Då kan allting det här bara vara i glas liksom. Det är ju skitmäktigt att ha liksom som en glasdel här. Jag är på väg till fashionabla Stureplan. So now you're here again knocking at my door. A little too late for... Han är också alltid så snyggt klädd faktiskt. Så man känner sig verkligen som en lantis när man träffar honom. Restaurang är svårt. Vad sa du? Restaurang är svårt? Ja, det är svårt. Och du måste ha en temperaturmätare också så när allting kommer, när råvarorna kommer, att du tempar dem och kommer in och sen fort in i frys eller kyl. Du ska ha försäkringar och du ska ha larm. Vad är det för försäkring? Om du får inbrott eller om det brinner ner. Men inte så här om någon blir magsjuk. Nej. Det tror jag. Då har du något större problem. Men hur svårt är det att få det runt? Liksom? Jättesvårt. Fan var ändå upplyftande. Ja, men vet du veta det? Här, kolla. Ja, den De lägger ut så här långa flytbrädor som du kan kuta och hoppa. Ja. Då slipper du ju paddla. Ja. Men du är ganska fit också. Med din tennis så spelar väl eller fortfarande eller mycket? Ja, nu gör jag inte det. För min fru sa det för välja. Liksom. Antingen mig och jobbet eller tennis och jobbet. Satt du länge och funderade eller? Nej, det var ju bara, jag bara skickade in allting i garaget. Jag gjorde recepturerna, sen har jag kontaktat dem. Varför heter det inte recept? Ja, recept. Men varför säger jag recepturerna låter lite mer proffsigt? Ja, recept. Ja, jag vet inte, jag försökte vara märkvärdig. Jag sitter och jobbar med recepturerna, älskling. Vill du ha en bra tips på en spellista som är så jävla fin? Ja, vad är det då? Du vet Jens, de har ju en klubb som heter Natten. Och så söker du efter Natten.
Det är alltså bara tryckare från när du var 20 år. Alltså, men det är så jävla nice att gå och lyssna på den. Aha. Du blir helt glad alltså. Jag vill att miljön på restaurangen ska vara så här vill jag vara mer. Det här tyckte jag var så jäkla mysigt att titta. När vi byggde Baton Rouge. Allt kakel vi kaklade ju hela ställena. Då köpte jag kakel från andra sorteringar. Eller kakel som inte gick att sälja. Så köpte jag det för inga pengar alls. Jag bara tog av det från deras lager för det tog plats. Och så vände jag på kaklet. Och så står det ju så här Made in Portugal, Made in Italy. Så gjorde jag mönster av det där. Det blev så vackert så det är klokt. Så målade jag med en färg som är... Behövde du måla det ens? Nej. Tack för alla tips. Tack som fan. Det var inget. Nu ska jag vidare i livet. Nu är jag framme efter den här Stockholmstrippen. Stockholm är ju helt suveränt som vanligt. Men det är också jäkligt skönt att komma hem, måste jag säga. Ja, men jag ska också vända på kakelplattor och sätta upp här på... Kolla den här väggen, det är ju liksom... måste ju bli så jävla mäktigt. Den är ju sketstor liksom. Och så fullt med liksom baksida på kakel. Jag tror det kommer bli skitsnyggt. Men jag får nog gå och lägga mig nu för imorgon ska vi ju grilla lite på stranden. When the silver of this winter nights is shining in drops of ice, and I crawl into my bed, and the clouds won't help me, but at least we'll keep the voice down. Those voices inside my head, watching the sky, all the stars we'll never see, and I will carry with me those kisses we'll never. Tja, Kalle. Tjena. Hur är läget? Tja. Jo, men det är bra faktiskt. Vi sitter här och bygger hela stället i 3D, men vi får inte riktigt ihop det faktiskt. Nej! Så att du ska få prata med Sofia här som sitter och bygger modellen. Först och främst, det är ett litet avlångt fönster vid köket. Jag har inget mått på vart någonstans på väggen det sitter. Vänta. Bara höjdmässigt liksom. Det är så jävla mycket mått. Man blir helt galen. Ja. Vad fan, har jag ritat in det alltså? Nej, fan jag ritade in det i datorn. Vänta, vad ska jag? Det är ju så, va? Du, det där loftet, när jag såg takhöjden på det så tror jag vi skiter i det. Jag tycker inte du behöver det alltså. Nej, vi skiter i det. Vi skiter i det. Ja, bra. Mellan bardisken och väggen, vilken vägg menar du? Av alla väggar? Ja, den långa väggen så att säga. Fan, men tänk på det här, jag tyckte det var så roligt om man hade en piano, alltså du vet en vägg av pianon liksom. Ja, just det. Men du, vet du vad? Jag har ju fått 170, jag plockade ner ett glashus. Så jag har ju 170 glasrutor som är 50 gånger 58. Alltså kolla det här, det här måste ju bli bra känner jag. Jag har fått ett shuffleboard här som jag håller på att hämta. Rasmus är ganska mycket expert på hur man spänner fast grejer sen. Jag var med på TV4 en gång till när de återkom till mig med så här, man fick kolla man filmade sig själv med telefonen och så skulle man snacka med dem. Och då, det var så jävla dumt för att då, mitt wifi räcker inte ut till restaurangdelen kom jag på, eller tänkte jag så här, det är nog inget bra. Och så jag stängde av det helt och så körde jag bara med mobilens wifi. Vilket var så helt idiotiskt för att det blev så dålig bild så att man såg ju för fan knappt vad jag fattar inte att de ens... Jag ska bara visa ett parti här som känns...
my buzz. You shut down. Tabbouleh, säger man det? Tabbouleh, eller? Ja, tabbouleh. Det är tomat, paprika, lök, mynta, citron, lite kycklingbuljong, salt, peppar, citronsaft. Tar ju aldrig slut. Vad är det? Nej, det är världsklass. Men det här är bara en liten jordgubbar, lite sirap, en liten skvätt med rom tyckte jag var lite kul. Rivet i limefrukter, lite limeskal, toppat bara med lite mynta. Det luktar ju så jävligt gott faktiskt. Ja. Riktigt jävla gott, hela köket. För fan vad äckligt. But you know me like no one else. Stuck up in the middle, in between you and I.